Vi kör vidare nerifrån vinnarcirkeln. Nu närmast så ska vi hylla Åke Svanstedt för hans Åby-championat. Det är sjunde gången genom karriären som Åke under ett tävlingsår vinner flest lopp på Åby. Vi ska inte gå igenom alla hans segrar under loppet, för de är för många. Men håll till godo med några stycken, så ses vi här i vinnarcirkeln igen om en liten stund och pratar med Åke om året dessutom. En bollfoto! Med sin Fox. Och ni som inte har hittat lite bubbel under läktaren, har ni fortfarande chansen? Ja, Åke, gratulerar. Ja, tack. Hur närmare? Åke Svanstedt vann kungapokalen alldeles nyss. Nu är han på väg att vinna drottning Silvias pokal 2012. Han sitter bakom nummer 3, Love and Hate. Leder. Sju gigant slugger ut i andra spår och utmanar. Fyra Bäckman, sju gigant slugger. Det är klart grepp invändigt för Åke Svanstedt och för nummer 4, Bäckman. Bäckman fortsätter att vara obesegrad i Åke Svanstedts regi. Här kom den sjätte raka. Magiskt, helt magiskt, helt otroligt. Och Svanstedt är då återigen på den plats på Åbytravet där han trivs allra bäst, nämligen i vinnarcirkeln. Här ska han få blommor av sportchefen Jon Walter Pedersen som tecken på att han vunnit flest lopp på Åby under året som strax är slut. Och sen en fantastiskt fin guldpokal. En sån pokal, Åke. Ja, det var stor. Du, att vinna flest lopp på Åby under ett år, att bli champion här, vad betyder det för dig? Ja, det är klart det betyder ju mycket. Det betyder ju också att det har gått väldigt bra för stallet. Så det, ja, det är en stor bana Åby också, det är hård konkurrens här. Så jag tycker att det är stort att bli champion här. Är det en målsättning du har varje år att bli champion på Åby? Jag vet inte, jag brukar aldrig ha några målsättningar när man börjar ett år, för det är som jag sagt tidigare, man blir bara besviken, utan man får jobba och göra det bästa av varje häst och sen så får man se hur det går då. Men skulle du bli förvånad ifall du står här om precis ett år igen i samma situation? Nej, jag hoppas ju att vi kan köra på samma stil och att vi får ha fina hästar och att jag kan stå här. Det hoppas jag, men det är en lång väg dit nu. Nu har ju du och ditt stall vunnit flera av de största loppen på Åby under året. Vilka segrar minns du bäst? Ja, det är klart kungapokalen, drottning Silvias, det var ju väldigt stort, men sen Sebastian, han vann Åby Stora och stort också. Sebastian K, ja. Vad gör han just nu? Han har gått i hagen i en och en halv månad drygt, men nu har han joggat i ett par veckor och ska börja intervalltränas efter nyår. Och du tänker dig att han ska årsdebutera ungefär när då? Ja, jag hoppas att du kan ha en startklar till att bli försökt till Olympiatravet. För jag siktar på att vara med där då. Känner du att Sebastian K har mer utveckling i sig? Det behöver han inte ha. Det räcker att han är lika bra som han har varit tidigare. Så kan det bli fler storsegrar? Ja, det tror jag. Grattis till det här, Åke Svanstedt. Jag känner på mig att vi ses någon gång i framtiden igen i en vinnarcirkel. Vi får kämpa på hur vi ser då. Åke Svanstedt, champion på Åby år 2012. Pokaler och blommor och applåder.